Hej allesammans och välkomna till 2023s första adventskalenderöppning. För er som inte vet vem jag heter Margareta. Jag tillbringar året runt med att göra skönhetsrelaterade sminkvideor här på YouTube och TikTok och Instagram. Och alltså det här är så spännande. Så här års så öppnar jag enorma mängder adventskalendrar. Den första som har landat på min lilla dörr är Makeup Stores egna adventskalender. Och det här är alltså den första adventskalendern Makeup Store någonsin har släppt. Och Makeup Store ägs ju numera utav Lyko, så den här kommer bara att köpas på Lyko när den väl släppts. Och den här har jag fått utav Lyko för att kunna öppna till er. Så det blir här ni ser den allra först. I'm very excited about it. Så idag ska vi unboxa den här tillsammans. I vanlig ordning så uppmuntrar jag er att prenumerera på kanalen, för att förutom som sagt att jag öppnar typ 100 plus adventskalendrar i höst, så gör jag också skitrolig, om jag får säga så själv, content resten utav året. Och jag tänkte såklart att vi skulle dra igång det här adventskalenderåret med en bang. Och en av er innan 1 december kommer ha chansen att vinna din alldeles egna Makeup Stores adventskalender. Alla regler för tävlingen står precis här nere i lilla beskrivningslådan under videon. Och där står alla regler som gäller för att du ska ha chansen att vinna din alldeles egna. Jag kommer att tävla ut massor med adventskalender, både här på min YouTube-kanal, Instagram och antagligen också TikTok i år. Så att jag hoppas att ni är med på det. Men nu hörni, så väntar vi inte längre, utan vi ska titta på lilla Makeup Stores adventskalender. Och så här ser den alltså ut. Ni får också ursäkta att det ekar lite och sånt här. Ljuset är inte perfekt och så. Det kommer bli bättre as we go. Men om jag ska vara helt ärlig så blir jag lika chockad varje gång, varje år, hur tidigt adventskalenderna kommer. Och den här kalendern släpps ungefär i mitten utav september, om ungefär en månad. Och jag kommer att lägga en reklamlänk så fort det går här under i beskrivningen. Det kommer jag göra på samtliga adventskalendervideor. Så om du någon gång handlar en adventskalender när de väl kommer in i lager, så tveka inte att gå via mina reklamlänkar. Det betyder jättemycket för mig. Jag köper majoriteten av kalendrarna för många, många, många tusen varje år. Men just den här som sagt har jag fått gratis utav Lyko. Men nu tjatar vi inte mer. Nu kör vi. Är ni redo för det här? Den här kostar under 1000 kronor. 995 kronor. Och den kommer då säljas som sagt på Lyko. Och vad jag har förstått det som, så är det inga miniprodukter den här, utan det är bara fullstorleksprodukter. Och I'm very excited about it. Lyko brukar göra några av marknadens bästa kalendrar, och jag har mycket hopp även på den kalender som Lyko har varit med och stött upp för Makeup Store. Nu hoppar vi in och öppnar adventskalender lucka nummer 1 2023. Och det är lucka nummer 1 i Makeup Stores adventskalender. Och där i har vi första utfyllnadsprodukten! Okej, låt oss hoppas. Det här är alltså ett hårband. Låt oss hoppas att det är mycket smink i den här. Det här är alltså ett hårband med Makeup Stores logga på. Det här är någonting som jag tror att de flesta skulle tycka om man inte redan har den eller så. Helt okej utfyllnad för en adventskalender. Jag tänker inte tjoa och tjimma som att det här är det finaste vi någonsin har fått i en kalender. But I'm still pretty excited about it. Den här kostar som sagt 995 kalendern. Jag kommer inte ihåg exakt vad den var värd. Jag kan klippa in det här, jag har fått den informationen utav Lyko. Jag kan klippa in exakt vad den är värd i videon. Men det är... oj, jag behöver inte lägga... Jag behöver inte lägga tillbaka den i kartongen. Det är väl ändå att överdriva. Okej, vi stoppar tillbaka ettan bak och fram så vi... Gud, jag fattar nu, jag har gjort det här så många år, ändå har man ingen rutin när det väl beger sig. Och som vanligt så hittar jag inte nummer 2, där är 3, här är nummer 2. Den glänste lite vackert. Okej, I'm excited! I lucka nummer 2 så har vi, en av deras lip penner. Det här är färgen Burlesque. Och är det någonting för er som inte vet det, jag förstår att ni är jättemånga här på YouTube nu som inte har följt mig så länge, eller som är nya här. Jag har ju tidigare varit både butikschef på en Makeup Store, jag har jobbat med Makeup Store massor, jag har jobbat med Lyko, det gör jag varje månad och har gjort jättemånga år nu. Och jag kan typ allting som du behöver veta om Makeup Store. Och är det någonting som Makeup Store gör jävligt bra, så är det läpppennor. Och det här är färgen Burlesque i deras matta formula. Och Burlesque är den perfekta röda läpppennan. Ljuvlig formula. Väldigt härlig och vaxig. Som gör att det sitter väldigt bra utan att torka ut läppen. I love that for us.
Ser ni förresten, jag har investerat i ett stort bord i år så att vi slipper slänga saker på marken. Hur mycket tror du att vi kommer slänga saker i marken ändå? Lucka nummer 3. What else this? Det är lite, det är lite plutti-plutti. Den här stänger vi så att vi inte behöver få plutti-plutti över hela golvet. Vi behöver inte börja skräpa ner dag 1. Det här är deras blush i apricot. Den här öppnar vi plasten på tycker jag så ni faktiskt får se färgen. Det här är ju då deras nya förpackningar på blushen. Och det här är färgen apricot som är en väldigt varm, neutral, ganska ljus färg. Går att använda upp till en medium hudton skulle jag göra, skulle jag säga. Att den syns på och den är superfin. Okej, very excited about it. Lite skräk kan vi väl ändå lägga på marken. Det bjuder vi på. Det är Fredrik som får städa det. Han har ju ändå bara, vad heter det, pyntat granen och byggt ihop bordet och så. Lucka nummer 4. En pensel har vi fått. Makeup Store gör jävligt fina penslar ska jag säga. Jag vet inte om de har gjort om dem lite sedan Lyko tog över. Det kan jag inte svara på. Nej men gud, det är sjukt. Är det det? Det här är 706. Ja, de har i alla fall gjort om dem. Men 706 ifrån Makeup Store är den här perfekta typen av pensel som vi allihopa borde ha. Den är platt men fluffig. Nu är den ganska platt för den har legat i en förpackning. Men den är platt men fluffig och är perfekt att fluffa in ögonskugga eller packa på med. Den heter 706 Shading Brush Medium. Som sagt, den är lite omgjord. Jag kan inte säga att den är exakt som tidigare. Den ser väldigt lik den tidigare. Men den här är svinigt bra kan jag säga. Den ska vi absolut behålla. Jag ska stoppa in dem på sitt rätta ställe då. Så jag kan sortera lite. Jag kan inte förstå. Alltså det, jag vill bara säga att det är 27 grader ute när jag spelar in den här videon och jag öppnar adventskalendrar. Det är lite en psycho. It's weird. Lucka nummer 5. Läppstift. Snälla, så att vi har fått. Snälla, jag vet vad jag önskar. Vad är det här nu då? Makeup Stores Lipstick i Marvelous. Did not see that one coming ändå. Jag tar bort plasten på den här med. Så som ni undrar då, som inte kanske har varit här innan, så sparar jag väldigt lite från adventskalendrarna. När man har den enorma mängden smink som jag har som jobbar med det här varje dag. Och sen öppnar du ett hundratals adventskalendrar. Jag behåller väldigt lite. Därför försöker jag inte använda sakerna. Det här är Marvelous. Det är en väldigt fin kallare rosa. Otroligt smickrande färg. Och jag älskar Makeup Stores förpackningar. Jag tycker de är så jävla snygga. I don't like it. 6. Jag har gjort lite kortare naglar för det här i år. Men det är ju ändå. Vi har valt glazen tror jag att det här är. Det här är Mirror Lip Glaze i färgen Paris. Jag tror inte att jag har färgen Paris eller Paris. Det är också en typ lite mer kall, väldigt rosa. Väldigt fin färg. I don't like it. De här är nice. De är väldigt tunna och återfuktande. Men ändå har fullspäckat med pigment. Det börjar ju väldigt bra i alla fall. 3 läppprodukter, ett rouge, en penna, ett pannband. Vad var det för nummer? Var det där 6? Nej. Åh gud, nu börjar vi redan hörni. Var det där lucka nummer 6? Vi säger att det var lucka nummer 6 och då är det dags för lucka nummer 7. Oj. Så jag stannar. Sitt ligglek. Penna igen. Vi har fått en Makeup Store ögonpenna gissat att det här är. Det här är för den matta, svarta kajalen. I full storlek, återigen. Kajalpennorna är, alltså som sagt, jag har tidigare varit butikschef bland annat på Vallgatan i Göteborg. Numera i den lokalen, för er som undrar, så det ligger liksom på Torgpassagen. Det är, nu ligger Bryn, vad heter det då? Rapid där. Browse. Rapid Browse. I den lokalen brukade jag vara butikschef. Och det här i alla fall är en svart kajalis. Som är riktigt bra och det var en, alltså kajalpennorna är bästsäljare alltså. Svinigt bra. Nu ska vi se här om jag kan se vad vi gör. Vad var det för nummer? 8 är det dags för idag. Väldigt gullig kalender tycker jag, väldigt Makeup Store. Vi har fått klassiken, jag har 3 öppnade där nere. Det här är Cover All Mix som är en... egentligen inte en concealer för det är egentligen en neutraliserande trio som slår bort olika typer av mörkheter eller färger i huden. Och det här är, man tänker att den här bara är gjord, det finns en dark variant, att den bara är gjord för en ljusare hudton som mig, men det är inte så det funkar. Utan de slår bort olika typer av färger
geniprodukt och fortfarande något av det bästa på marknaden. När det kommer till färgneutralisering. Så den kommer svinigt många av er att tycka om. Det här börjar ju i alla fall väldigt bra. Jag kan säga bara de här produkterna är ju typ värdet på hela kalendern. Alltså vad jag betalade för, eller jag betalade ju inte, förstår ni ju. Men vad du hade betalat för kalendern. Upp. Lucka nummer 10. Mascara, vi har fått Multilashen. Multilashen är deras bästsäljande mascara i alla fall. Jag jobbade i butik, jag vet att det kanske har ändrats lite. Men förr så brukade det här vara deras absolut bästsäljare. Och det är en jättetrevlig multimascara som både ger längd, separation, volym. Ja, men den är svinbra. Det finns också, eller brukar det finnas i alla fall, jag är osäker på nu, i brunt och lite så. Men det här är den svarta. Full slick mascara. Riktigt bra mascara, har gått igenom otroligt många. När jag jobbade i butik, eller när jag var butikschef, och det finns jättemycket content här på min YouTube-kanal när jag fortfarande var butikschef. Jag har gått igenom så många, det finns så många videor. Jag öppnade för 10 nyss, här är nummer 9. Jag fuckade upp direkt. Jag gick förbi till 11 förut, eller? Ja, jag hoppade förbi en jävla massa. I'm sorry. Det här är en ögonskugga i lucka nummer 9. Det är sånt där plutt igen, det måste vi stänga in och gömma. Det här är deras micro shadow i brownie. Det är en neutral, ganska mörk, brun skugga med lite skimmer i sig. Och det är inte en skimrig skugga, utan jag skulle säga att det är en matt skugga med lite skimmer i sig. Superfint om man vill ha någonting mer än bara brunt, men inte vill hålla på mer. Jättefin skugga. Då var vi ju egentligen på 11 då, så då är det dags för nummer 12 då, eller? Åh herregud, jag får öppna och ta ut 24 bara så jag kan få ut 12. Ska vi se här. Lucka nummer 12. Och shit, jag är typ väldigt svettig. Åh, vi har fått deras flytande eyeliner. Jag använde den igår senast. Jag tycker den jättemycket. Den heter Liquid Liner. Ska bara stoppa i box den här. Den heter Liquid Liner. Det är en svart medium matt. Men snälla, Lord have mercy. Nej, skit i det då. Gå inte in igen då. Fan vad den muckar direkt bara. Jag hatar dig. Jag hatar dig också. Förlåt, mumla för mig själv redan. Men det här är alltså en flytande eyeliner. Jättebra. Inte supermatt, men matt. Inte vinylig liksom. Supersvart, jättefin, väldigt bra pris. En bästsäljare också. Det är verkligen mycket bästsäljare den här. Nu ska vi se, 13 är vi på nu då. Hoppas att vi får någon av deras hudvård. Jag vet inte om Makeup Store har discontinuat all hudvård. Sedan Lyko köpte dem, jag kan inte svara på det. Men de har riktigt bra hudvård också faktiskt. Här i är det. Oh, det här är något som inte jag älskar i kalendrar. Rouge kan tycka är okej. Concealer-grejen okej, för den passar mycket fler människor än vad man tror. Man ska bara veta hur man använder den. Bronzer däremot, jag ska visa hur den här ser ut. Jag har den där nere men jag orkar inte gå ner och hämta den. Det här är deras Capri bronzer. Och det här är i för sig inte deras ljusaste, men det här är en skimrig bronzer som är en duobronzer som man kan blanda lite emellan. Fördelen med i alla fall att de har valt den här är att du kan använda den som en highlighter om du har en mörkare hudton. Men jag älskar inte bronzers i kalendrar. Det är ju bättre med bronzer än en foundation som vi får i en del kalendrar. Men jag helst inte alls. Med det sagt, det här är en jättefin bronzer. Verkligen. But it's still not my favorite. For sure. 14. Läppstift. Vad har vi för lite läppstift nu tror ni? Alltså det är verkligen bara fullstorleken här. Jag tänkte att det kommer vara jättemycket utfyllnad då för att det är fullstorleken alltihop. Det här är lipstick i foto. Är det en ny färg? Känner inte jag igen. Förstår ni hur många läppstift Makeup Store hade när jag jobbade i butik? 5 miljarder läppstift, så jag kan inte hålla koll på alla kanske. Det här känns som att jag borde ha haft koll på dock. Det kanske är en ny färg. Jag skulle inte bli chockad. Men jag känner faktiskt inte igen den. Den här ska jag nog behålla. Den ser riktigt, riktigt nice ut. I really like it. Och det här är finishen som är bara... eller vad heter det? Det här är Lepsis finishen som heter Sheer. Som bara är glansig och lite mindre pigmenterad liksom. We like that. Jag har ju verkligen en weak spot ska jag säga för Makeup Store. När man har jobbat med ett märke på det sättet som jag har, då blir man ju verkligen, alltså man, ja, favorites är skapade så att säga. Är det här då? Ögonskugga, har vi vanilla eller muffin eller? Meteor? Jag hade hellre haft vanilla eller muffin eller
så i en kalender då. Men Meet Your är fin. Meet Your är en, vad ska man säga, det är en semi-matt. Det är mer typ en satinskugga som är väldigt, väldigt ljus. Och har återigen nästan det där, ni vet. Men det är skimmer i den, men det är inte en metallisk skugga om ni förstår, utan den är väldigt satinig. En lite så här glitterkorn typ, och den är jättefin som inner corner highlight under brynet, på locket om man vill ha lite mer naturlig look och så. Den är jättefin. Den är fin. Det är inte min favorit. Jag hade personligen hellre sett muffin eller vanilla eller så. I en kalender. 16. Den är här nere. Oj oj oj. Jag har inte med mina verktyg nere hit. Ni som vet, ni vet. Åh, oh, shit. Åh, oh, vi har vanillapennan dock. Det här är också en wow, ett tag alltså. När beige eller gula sådana här, ni vet, alltså ljusa liksom vattenlinjer var inne när jag var lite yngre. Det kommer att gå lite, men jag kommer ihåg när jag gick på gymnasiet och så. Du vet, det var the all the rage. Då var det bara den här som gällde. Det här är inte en vit penna till vattenlinjen, utan det är typ en, precis vad den heter, det är typ en vanilla. Alltså den är lite, den är väldigt nude. Brist på bättre, jag vet inte om jag ska förklara det. Det är ju såklart inte nude på alla. Men fan är gul liksom. Jag är ingen umpa lumpa eller Simpsons karaktär, men det är väldigt sån, du vet, som ljusar upp ögonen och så väldigt mycket. Perfekt också att lägga som en bas om du vill till exempel ha en färgad eyeliner. Gör en eyeliner med pennan, tryck på skugga uppe på. Sjukt bra. Supertrevlig. 17 är här nere. Hoppas jag får en till pensel här nu då. Jag hoppas verkligen att det är fler penslar, för att ni kommer verkligen att gilla dem. De är jättebra. Det är det. Vilken är det då? Blender Brush Wide. Åh, jag vill ha den stora. 711 är ju typ en av de bästa blending brushes genom tiderna. På riktigt, 711. Det finns inte hopp för det. Och kanske nummer 20. Men det här är alltså en liten, den här penseln. Jag använder en sån här idag, fast den gamla då. Ja, jag har ju de äldre handtagen liksom. De är perfekt under ögonen och så. Really good. Alltså den här kalendern, hörni, den kommer att sälja slut. Oj, inte lägga tillbaka i kartongen. Det kan jag säga här och nu. Den här kalendern, den kommer att sälja. Jag tror inte Lyko behöver vara ett dugg oroliga. Som att Lyko inte har vunnit adventskalender spelet i flera år liksom. Men de kommer definitivt att vinna. Jag lägger den där. Jag bara trycker bort den här längre och längre bort, men det är lite svårt. 18 är vi i alla fall på nu. Här är något mer utfylligt. Ah, svampar! De här har jag testat nyligen. Det här är en av deras nya svamptrios. Snälla. Ni kommer vara så trötta på mig. Jag kommer vara så trött på mig själv. Men det här är deras nya svamptrio. Det är tre stycken som man blöter under kranen. Och kan använda i ansiktet såklart. Och de är trevliga. Min favoritsvamp genom tiderna är ju deras svarta som de verkar ha tagit bort. Men de här är fina. Oj. Absolutely a good deal. Vi älskar det. Önskar att vi får, jag hoppas att vi får en till pensel här i. Ja, kanske. Nej. Penna. Åh, wooden metal. Det här är då en utav, det finns några, alltså jag tror att jag har en YouTube-video där jag gör tre Lux One penna med den här. Med just det, exakt den här pennan. Det här är alltså en kajalpenna som är i metallic, man tror den är skimrig. Och den har en guldgrön finish som är svinfin. Jag trodde faktiskt inte att den här fanns kvar. Det här är en superälskad produkt. Gud, alltså den här har de gjort bra. Var det 20? Nu får vi inga mer penslar. Fuck. Och nej, då river allt här nu. Nu skiter vi i det här. Läppstift? Nej, läppglans. Nej, flytande läppstift. Det här är deras metallic liquid lipstick. I färgen Empress, det är den mörkröda eller vinröda. Okej, tycker jag. Det här är inget, det här är inte min favoritprodukt för Makeup Store. Bra, men inget mer än bra. Nu skiter jag och lägger tillbaka dem. Nu får det fan vara, hörni. Jag lägger tillbaka dem sen. Jag kommer aldrig hitta platsen för dem sen. Lucka nummer 22 är det dags för. Här är också lite fluff. Åh, det är två saker här i. Det är två ögonskuggor här i. Okej, vilka är det tror ni? Ah, jag måste stänga dem här med fluffet alltså. Det är två, men det här är, jag har fått två i min. Nej. Det är. Jag vill ta den, jag tappade den. Det här är, jag är lite chockad över att vi får två så lika. Men det här är deras mikroshadows då, som är deras ögonskuggor. Och de här brukade heta något annorlunda som jag tappat namnet på nu. Men de har liksom en speciell, vad ska man säga, att de är så här spräckliga. Jag vet inte riktigt hur jag ska
förklara. Jag hoppas att ni ser lite grann i alla fall. Men de är lite spräckliga i färgen och de här är så fina. Romance är rosa och Rosso Asiago, jag vet inte vad man säger, det är mer, inte koppar utan mer, inte bronsigt, vad fan heter det då? Rosé typ, eller vad man ska säga. Superfina skuggor, gud vad roligt. Det här är också en jätterolig mix, de här fyra, måste jag ändå säga. Då är jag mer positiv till ögonskuggorna än tidigare. Wow. Nej, jag har bara skett i 19 också. Gud vilken rookie man är alltså. Gud också, vad jag insett att det här rummet som jag sitter nu i, jag behöver hämta min fläkt, det bara rinner på ryggen på mig. Den här kommer jättemånga av er också tycka om. Det här är deras flytande highlighter i lucka nummer 19. Och det här är en jättefin, alltså den heter Strobe Glow och den är i färgen Aspen. Och den här är jättefin som en highlighter, alltså bara dutt. Den är också jättefin att blanda i din foundation för att få lite lyster i till exempel en matta variant och så. Svin fin verkligen, älskar denna. Gud vad de har valt bra grejer. Undrar om de har tittat på mina favoritvideor och bara we'll take one of each. Det här är deras rengöring 2 tror jag. Nej, jag hade fel. Vad är det då? Åh, vi har fått Lovely. Det här är också en av mina mest använda produkter från Makeup Store på senare år som har släppts liksom. Ja, de här släpptes precis innan Makeup Store såldes till Lyko. Det här är i alla fall Lovely som har 2 shades utav blush. Och det är en väldigt varm aprikos och en mer rosa som har skimmer i sig. Aprikosen är, eller den orangea, är matt och den andra är skimrig. Really, really pretty. Ska vi se vad det är nummer 24? Jag trodde för den här var ganska tung att det var deras borstrengöring, men det var det inte. Undrar vad de har lagt i nummer 24? Alltså när det kan vara vad som helst. Gobi eller? Har vi fått Gobi? Ja, jävlar i helvetet. Makeup Stores antagligen mest sålda produkt någonsin, eller? Jag gissar lite. Jo, men det måste vara det. Det är en av Makeup Stores äldsta produkter, Wonder Powder. I deras mest älskade färg Gobi. Och Gobi är en varm brun, eller varm, jo men jag säger brun, som skulle passa om man vill använda som en setting powder, vilket det initialt är gjort för, eller ett mineralpuder. Så kan man använda det över hela ansiktet. Man får en superfin lyster som inte är påklistrad. Det ser otroligt naturligt ut. Och Gobi är sjuk som bronser. Mängden videor jag har gjort med denna alltså. Jag, wow! We love that shit. Superkul i sista. Och den är ganska dyr också. För att jag vet att råvarorna är fett dyra här. Så jag vet att den här är väldigt dyr. Så det är kul att den här är i sista luckan. Och det hörni. Det är det som är i Makeup Stores adventskalender. 2023. Skitbra. Som sagt, jag är verkligen partisk när det kommer till Makeup Store. För att jag älskar Makeup Store som ett märke. Och jag är så glad att de finns kvar på Lyko numera. Hade Lyko inte köpt upp dem så hade de inte funnits längre liksom. Och det gör mig extremt glad att det finns kvar. Och som sagt, man har ju en speciell koppling till ett märke när man har jobbat så länge för ett märke som jag har gjort. Hur som haver. Så superkul video. Jag tävlar ut en av de här kalendrarna nere i kommentarsfältet. Nej, ja, det också, men i beskrivningen så står det exakt hur du gör för att delta. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag hoppas att ni är redo. Det kommer lite sporadiskt med kalender framöver. Med andra ord, när det kommer en till min dörr, I will open them. Och until then, you'll have to wait. Glöm inte bort att prenumerera. Titta på min andra content så länge. Glöm inte bort att följa mig på Instagram och TikTok för all del. För att det kommer bli svinigt mycket adventskalendersnack. Från och med nu till 1 december. Ha en fantastisk dag och så syns vi igen i min nästa.